Vill man, så kan man. Stefan Löfven och hans afghanvurmande regering har nu skickat ut förslaget på remiss som innebär fördelar och ytterligare lättnader för gymnasieafghanerna. Alltså de vuxna män utan asylskäl som fick stanna kvar i Sverige för att avsluta gymnasiet. Här har regeringen visat en enorm handlingskraft och viljestyrka. Remissinstanserna har alltså tre dagar på sig att utreda detta och det ska börja gälla redan den 3 december. Regeringen handlar med sådan fart. Det kan alltså gå väldigt snabbt, om man vill. Men vart är denna fantastiska handlingskraft annars? Exakt samma regering har tagit fem år på sig att utreda det bidragsregn som tilldelas våldsbejakande islamistiska organisationer. Men när det gäller att ge amnesti åt vuxna afghanska män, då tar det bara några dagar. Varför är regeringen så handlingskraftig med snabbremisser när det handlar om att vurma för vuxna afghanska män som saknar asylskäl? Men det tar flera år på sig när man ska lagstadga om våldsbejakande muslimska organisationer. Detta är bara ytterligare bevis på regeringens hyckleri och det visar tydligt vad Socialdemokraterna faktiskt prioriterar. Gymnasieafghanerna ska inte få ytterligare lättnader. De skulle inte få stanna kvar i Sverige från första början.